Hej. Hej. Sara, vår nya ST. Välkommen till Åre hälsocentral. Har du alltid velat bli läkare eller? Eller blev det bara så? Nej, jag har alltid velat bli läkare sedan jag var liten. Så här luktar det väl inte på vintern, va? Nej, nej, men folk bryter armar och ben på sommaren också. Jag har hittat kvinnan. Ser du något? Jag får inga resurser. Jag undrar om jag kan få hjälp. Det där som hände mellan oss. Varför har du inte sagt att du är gift av barn? Jag tror vi kan ta det här senare. Det här! Skymt det! Lyssna noga på mig. Du var en livsfara. Du var rädd för ditt liv. Men vad fan! Det du gör nu är så jävla fel! Vet ingenting! Kom igen då! Vet du vad jag klarar av? Jag har jobbat med det. Jag klarar inte att stänga av. Jag bara tar in allt. Förlåt, vi är här. Ge mig en ny påse, tack. Snälla, kan du gå ut? Kom ut och visa händerna! Jag får inte ta för stora risker. Jag lovar. Jag vill säga tack för att du räddade livet på mig.